men när du, ryktet hade gått i den litterära världen att vi hade fått fäste på Kymmendö som var Strindbergs hemsö, det lockade andra författare att komma dit och besöka oss. Och dessutom fick Dagerman, han fick besöka oss och han blev också mycket intresserad att bo där en sommar med sin fru och en liten pojke som hette, han hette väl René den äldste tror jag, jag blandar ihop dem. Och då väntade hans fru, Ann-Marie, det andra barnet. Och så lille René, han lärde sig att gå ifrån det huset som Dagerman hyrde på en stig som ledde till vårt hus. Och där sprang han. Och där sprang hans pappa också. De höll till mycket på vår veranda. Och då spelade de kort. Och Dagerman hade många olika kortlekar eller spel. Han visste namnet på några. Ett hette Plums. Och då spelade vi Plums. Varenda kväll kom han upp och så spelade vi på verandan. Och då pratade de om de andra författarna. Och försökte liksom bedöma dem. Och berömde en del. Och kanske att de kunde vara lite avundsjuka ibland. Kanske lite på någon eller sådär. Men sen så blev det ju så sorgligt att inte Dagerman kom tillbaka, utan han försvann i en annan värld. Men det var så fint med honom och hans fru Ann-Marie och den lilla René som bodde där då. Jag tyckte att det var de som var den riktiga familjen. Man tycker ju så. Det var de som skulle bygga upp sin framtid. Men det blev inte så. Det blev annorlunda av olika omständigheter. Den sommaren 46 var det. Då kom väl Anderberg dit med sin fästmö och var där kanske 2-3 dagar. De hyrde en liten sjöstuga nere vid viken där de bodde. Men han var inte så förtjust i skärgården. Han var ju från Göteborgstrakten. Så att han kom inte tillbaka mer. Ja, det var väl Werner och han brevväxlade och de spelade schack per korrespondens. Och så, ja, jag vet, det tog slut. Gösta Oswald kom dit. Och han hade ju, hans rykte gick före honom att dit ut. Att han var en sån enastående, förandligad person. Så vi hade så stor respekt. Särskilt jag hade respekt för honom. Han var så allvarlig och, men ja, han bodde också i den där lilla sjöstugan. Och så kom Rut Hillarp också dit. Ungefär vid den, ja, just vid de dagarna när han var där. Och så var Wennbergs där också. Carl Wennberg med sin fru Anna-Lisa och dottern Inger. Som var väl 9 år. Och därför att Oswald var så förandligad och hade ett sånt oerhört fint musiksinne, så retade lilla Inger Wennberg honom genom att ideligen sjunga den där hemska julsången. Vad heter den? Du vet, om, vad heter det,
Jingle Bells eller vad den hette. Ja. Hette den så? Den är... Engelska. Ja, men den är så hemsk. Du vet hur den går. Och hon retade honom och mamma höll för öronen. Och det tyckte hon var så roligt. Det kommer jag ihåg. Jag tyckte så synd om honom då. Men så skulle han resa hem. Och då satt han i köket. Och vi åt lunch. Och det bestod av rågmjölsgröt som Werner hade lagat. Och då bjöd Werner på vitt vin. Vitt vin och rågmjölsgröt. Men då till och med skrattade. Och Gösta Osvald hade aldrig ätit någon, den kombinationen. Det gick ju. Vitt vin och rågmjölsgröt. Du har ätit rågmjölsgröt. Ja, det har du, ja. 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 Och sen kan jag ju berätta om att Wennberg kom då med sin fru. Inte alltid med dottern Inger utan ofta med frun. Och genast så gick de bakom huset, Werner och Carl Wennberg, och tittade till metspöna. Och sen när de hade druckit kaffe och det skymde på så satte de iväg till Östra Udden och fiskade då. Och där höll de till länge. Och fru Wennberg och jag, vi fick sätta på potatis och vi fick duka. Och så kom de hem och då slängde de till oss en knippe abborrar. Och det var så mycket fisk på den tiden. Det finns inte så nu. Och då fick, i skymningen då stod hon och jag och fjällade abborrarna. Och de, du vet att de har så mycket fjäll. Och de flög omkring och vi var alldeles fjälliga. Och vi lyste där. Det glimmade om oss. Så det hade vi ganska roligt då, hon och jag, ett tag. Tills vi måste borsta bort alltihopa. Och sen stekte vi de där abborrarna. Och så satt vi in i köket och eldade i vår vedspis. Och vi hade inget elektriskt ljus. Vi hade en fotogenlampa. Och det var väldigt trivsamt att sitta där och de snackade om sitt litterära, ja, sina intressen, Werner och i synnerhet Wennberg. Han hade mycket i huvudet om olika kollegor och så. Och sen spelade också de kort och jag var inte så road av att spela kort. Så väldigt. Jag hade svårt att lära mig det där. Men om nu Dagerman lärde oss att spela plums så lärde Wennberg oss att spela något som heter beredskap. Mm. Har du spelat det? Ja. Det är inte så tokigt. Det är inte så svårt heller. Det går ganska bra. Ja, och det höll vi på med då. Ja, spelar du mycket kort? Ni spelar inte mycket kort. Inte nu, nej. Bara lite då. Ja, med barn och sådär, med barn och unga och sådär, ja just det. Men då sen spelade de bridge, de tre. Och då var det annorlunda, då var det liksom på... Då kunde de bli förargade på varann och spelade fel och sådär, ja. Med allvar med det. Då blev allvar av då, men beredskap det var mera för att jag skulle kunna få vara med kanske. Lite sådär. Ja...